3 yards skrå nå med kula. Får avsluttet, og så gjør Haagh. Høyne. På andra sidan kommer Smailovic här är det bra läge. Och det är en ypperlig räddning, det är inte över än. Man gör handboll. Här kommer Söderqvist. Ja, här då. Det ser inte där till att. Är det Marimarus? Ja! Christoffer Haagh kan gå väl. Är det den Marimarus? Ja, boll med Kadorio. Aj, han är svåta. Christoffer Haagh. Hämmer du? Ja, ja! Ja veel! Ja ei lähe pall väravas! Aktiivselt vastaste ründajad ja proovib kaug. Nu skal vi se den her også. Kroaterne alene igennem. Godt kom ud af Christoffer Haagh igen. Igen. God redning af Christoffer Haagh. De her løb. Ja. En mod en med Christoffer Haagh. Ja, kommer godt ud igen. Ja, fremragende kris.